Trevligt. Hej. Den fick du med. Den fick jag med. Ja, nu är det varmt alltså. Det är som sagt lite svårt idag. Man måste ha någon vind. Det spelar ingen roll om det skulle vara nordanvind. Bara det skulle blåsa, men när det är så stiltigt, alltså, det är riktigt svårt. Riktigt svårt.